Man bara... Men det är 2 svepar nu. Åh nej, fan inte ens 80. Jag blir lite ledsen, Åman. Ja, men vad säger man då? Va? Vad säger man då? Sug i den där nu. Ja, men du. Så är det. Du kan skölja ner med den ena är bara juice. Jo men, är det du? Jo men, jo men! Ska du spela? Ja, jag sitter där och gubbar. Fy fan vad skela. Vänta, vad ska jag göra? Så jävla. Sträfa lite lätt på lången. Åman, akta lången. Kom med kniven. Åh helvete, lången, vad knäpper jag? Vad knäpper jag? Åh, lången kommer att bevas. Hade lången. Nej. Vad är det där? Nej, jag trycker den här. Bra. Jag har fullt med muggar. De är satan. Och vad sitter du och gall? Åh du, jag orkar resa nu där bredvid. Ska jag dra i mig den här? Tycker du? Ja, tycker du? Det är det jag ska stå oss. Tycker du det? Ja, jo. Kungen, ja. Ja. Om så. Där tar vi. Där tar vi. Nej, men där har vi. Men sköna. Åh, vad nära det var. Den är kvar. Åh, vad fuck jag. Jag blir på det här uppe. Jag har druckit.